Nästa station, Mora. Mora. Bomfällning har annullerats. Som ska ta oss i riktning mot Borlänge. Allra längst fram i tåget, där finner ni vår tysta avdelning. Så jag påminner er som har slagit er ner där att se till att sätta all elektronisk utrustning på ljudlöst. I den främre vagnen finner ni även toaletten ombord. I den bakre delen, där finns det en kioskservering. Den kommer att hålla öppet när jag inte
tåget och viserar biljetter eller befinner mig ute vid plattform. Vi som jobbar ombord önskar alla en behaglig resa.
station Tällberg. Tällberg. Thank you.
Nästa station, Leksand. Leksand.
station Insjön. Insjön.
Station Gangnam.
så rullar tåget in i Borlänge. Alltså Borlänge nästa, vilket även är detta tågs slutstation. Här har vi bytt resorna som ska vidare mot Mjölby med ordinarie avgångstid 13.49. Ert tåg är idag lite försenat på grund av tågkö och beräknas avgå cirka 13.59 ifrån spår 3. Det är samma spår som vi ankommer till. Så alltså tåget vidare mot Mjölby med ordinarie avgångstid 13.49 är idag lite försenat på grund av tågkö och beräknas avgå cirka 13.59 ifrån spår 3. Det är samma spår som vi ankommer till. En bit för resande som ska vidare mot Sala, Uppsala, Arlanda och Stockholm. 13.54 avgår jag tåg från spår 5. Det är plattformsbyte för resande som ska vidare mot Sala, Uppsala, Arlanda och Stockholm. 13.54 avgår jag tåg från spår 5. Och det är alltså plattformsbyte. Avslutningsvis har vi byte för resande som ska vidare till Falun och Gävle. 14.06 avgår jag tåg från spår 4. Det blir plattformsbyte även för resande som ska vidare mot Falun och Gävle. 14.06 avgår jag tåg från spår 4. Och det är alltså plattformsbyte. The train towards Arlanda and Stockholm will departure from track number 5. It's a platform change. The train towards Arlanda and Stockholm will departure from track number 5. It's a platform change. Vi som har jobbat ombord här, vi passar på att tacka för oss och hoppas att ni har haft en behaglig resa. Vi hälsar er hjärtligt välkomna åter till SJ och Tågebergslagen. Vi ber er resande vara vänliga att kontrollera att ni får med er allt rätt bagage av från tåget. Eventuellt skräp slänger ni i soppåsarna som sitter ut med väggarna. Vi önskar alla en riktigt trevlig dag. Borlänge nästa. Det här är tågets slutstation och avstigning för samtliga. Det här tåget ska växlas undan efter ankomst Borlänge. Borlänge.